Det här är ett väldigt viktigt projekt. Fordi JOIK är en gammal tradition och det finns inte något system för att låta JOIKen leva vidare i det moderna utbildningssystemet. Så det här är kanske en modell som kan vidareutvecklas och bli väldigt viktig för JOIKens framtid. Det är viktigt. Vi på Daum och Svensk Visarki, vi håller på att koordinera våra insatser när det gäller att arbeta med bakgrund och personer och innehåll i de här JOIK-upptäckningarna och inspelningarna. Men i ett sådant arbete, där är det väldigt viktigt att människor från de här familjerna, från de här byarna och så vidare, att de kommer i kontakt med själva materialet. För kunskapen om det här finns ju faktiskt där ute fortfarande. Fast det var 100 år sedan så är det ju släktingar, så viktiga pusselbitar finns ju faktiskt. Och det är ju innehållet också i jojkningar. De här jojktexterna kan ju innehålla mycket speciella, kluriga saker som ju bara en mindre krets känner till. Chatseborka, den här sjöspröjten. Mm. Det var ju, ja, det var ju det där han var så fascinerad av också. Att ja. Hur människor hade levt sina liv med musik och tonsatte landskap och omgivning och händelser, och det som hände blev till melodier. Russian world. JOIKen lever. Vi lever.